Det är alltid bra för en stad att ha stormatcher, tror jag. Det skapar historia, det skapar intresse kring sporten. Så det är ju bra att det finns en sån här match nu när Syrianska spelar i Division 2. Jag tror det är jätteviktigt att vi har stormatcher som kan locka. Derbydags här på Södertälje fotbollsarena. Assyriska möter Nordic United. Ja, och det är mycket mer än så. Vi har ju en brödrakamp med två brorsor på varsin sida av planen. Så häng med. Kör vi. Finns det en viktig sak att ta del av när man är på Assyriskas hemmaplan? Och vad är det, Antonio? Jo, men det är väl det grillade, va? Testa utbudet. Och nu är det dags. Tjena, bror. Hej. Det här ska alltid vara stängt. Alltid. Inte ens om någon frågar vad finns det där inne. Vad har man för sås till spett? Tzatziki bara. Är det mycket vitlök? Välkommen till Grekland, man. Fast vi är i Södertälje. Ja. Hur många och hur ofta beställer man utan tzatziki och lök? Aldrig. Det är det aldrig, första dagen idag. Never ever. Det här är min första grillade. Ja, är det i år? I år. Vi får se om jag får någon utan lök och tzatziki. Jag tror inte det. Det här är en del av matchupplevelsen i det här derbyt. Ja, det är en del 100%. Av kryddan, va? Jag måste vara med. Alltså en spett på en match, assyriska, syrianska, allting är nämligt. Utan det går inte. Det går inte, va? Tack så mycket. Ja, men kan vi få en utan tzatziki och en utan, och utan lök? Det är det svenskaste vi har här, sås. Man måste ha sås på sin mat. Där har vi det, hörni. En kebabspett. Antonio är färdig, men vi hugger i. Jag pallade inte vänta. Det var så gott. Nu har jag kommit halvvägs, vad tycker du? Det är så gott med grillad. Men man måste ha sås till. För mig är det här nostalgi. En rolig grej. På mina dagar när jag var liten och var bollkalle, då utlovades alltid såna här. Men när vi kom fram var det alltid slut. Så att... Vad fick du? Massariner? Vi fick vänta tills vi växte upp och gå och köpa egna istället. Ni blev erbjuden massariner, va? Stör inte mig dit. Det är ingen vanlig match. Det har varit en speciell uppladdning hela veckan. Och man har försökt smoka lite i varandras spelidé och hur man ska spela. Men nej, det har bara varit spänt och roligt. Så att, det ska bli jätteroligt att spela idag. Det ska bli riktigt kul. Det har ju hänt innan, men kanske inte samma hype. Utan, det här betyder större match och det har känts hela veckan och runt omkring också att det här det är speciellt, särskilt idag. Det är klart att framförallt är det roligt, men det ska ju också, man har ju sin skyldighet att göra sitt jobb för klubben. Även om brorsan spelar i andra klubben, så om det krävs en tackling, om det krävs någonting, så måste man göra det. Så att, men det ska bli inte roligt ändå att få spela mot honom, och om han gör det bra så blir man också glad. Det får avgöras på plan liksom. Jag vill inte vara en kaxig innan matchen också. Det är brorsan, jag har stor respekt, så, särskilt storebrorsan, så det får avgöras här. Jag kan tänka mig att ni har ställts mot varandra. Det kan vara allt från FIFA till kortspel och sånt. Vem är det som brukar vinna? Han är ganska bra faktiskt. Han är lite mer en gamer, så att han står med på det mesta. Men det finns en sak som jag är mycket bättre än han på. Det är spelet NHL. Där kör jag över han. Så att, resten kan jag ge han. Det blir ju den här, det är mixade känslor. Sist vi möttes då var jag med på kanten. Så vi hamnade inte mot varann någon gång alls den matchen. Men idag så är det ju... Det är andra förutsättningar. Man har blivit lite mer i mitten nu och han är också mittfältare, så det blir en kamp i mitten, så vi lär ju krocka några gånger, så det blir kul. Får man visa vem som egentligen är storebrorsan. Vi måste ha rekord här. Nej, allt det här handlar om att inte skämma ut sig. Så enkelt är det. Det viktiga är att man har kul. Jag tänker vi borde köra lite aktivering först. Lite gymskar. Men ska vi köra bredsida bara? Fair enough. Hade jag vet att det var skotteri, jag hade hämtat mina Copa Mundial, mannen. Det är du först, bror. Den här vänsterfoten har jag bara för att gå in i min bil. Är det vänsterfoten? Du har inte blivit fotbollsspelare. Den där maskinen gick sönder.
Vad tror vi, grabbar? Han kommer på 100. Vi har slått 83. Vad fick man? Hej, jag har hört att man får gratis kex och choklad. Gratis, bror. Jag har hört att man får gratis kex och choklad om man skjuter över 80. Är det så? 80? Jag sköt över 80. Nej. Nah. Han hittar på nya regler. Antonio vann. Han trodde att han skulle få en kex och choklad för han sköt över 80. Och jag, och det här var typ 30% av min förmåga att skjuta. Alltså, grattis till segern. Det är ingen fara. Tack. Tack. Egentligen, vi har försökt att se det här som en vanlig match. Sen vet vi samtidigt att det är ett derby, det är mycket folk på läktarna, mer än vanligt. Känslorna får inte ta över. Vi måste behålla kylan och spela vårt spel. Det är väl det jag har försökt att få det till ett mantra den här veckan. Att vi måste visa identitet av oss själva, även idag. De har ju publiken i ryggen idag och det väntas 1500-2000 pers här. Och, det är klart att det är en helt annan typ av match idag. Det är mer än 3 poäng som står på spel. Vi går i samma korridorer. Vi går omlott varandra under träningar. De går ut och vi går in oftast. Så att det är klart att det är liksom... I korridorerna vill man inte gå som en förlorare. Det är mycket som spelar in idag. Så att det blir viktigt att försöka att fokusera ändå på nästa aktion och liksom spelet på planen. Sånt det får bli lite vad det blir utanför sen. Om vi gör en bra match och vinner eller inte, det får vi ta sen. Vi måste fokusera oss på det som sker här i 90 minuter. Vi vill ju försöka skapa en ny derbystämning fast vi inte möter vår ärkerivaler syrianska. Utan för oss är de väldigt unga, de här Nordic United. Serieledare nu. Vi har börjat bra, så vi tänkte vi slår till med att bjuda in alla våra medlemmar från kulturföreningen. Sen har vi varit runt i skolor och bjudit in skolklasser och liksom försökt få hit dem. Lite hoppborgar, lite speech shooting och aktiviteter, grill. Och, så jag tror vi har fått hit ganska många människor. Förhoppningen var runt 1500 personer. Får se om vi lyckas uppnå det. Alltså det är ju ett derby mer för att... Vad ska jag säga, det är ett nytt lag i stan. Vi har inte så mycket erfarenhet av varandra. Jag tror vi möttes 2022 i tvåan. Ni gjorde mål, va? Jag hoppas det. Jag hoppas att det var vi. Det låter som vi. Gå och kolla. Jättefint spelat ut ur den höga pressen. Och då kommer bollen i djupet också. Här kommer möjligheten då för Assyriska att ta ledningen i matchen. Avslutet i mål! Hemmalaget tar ledningen. En jättefin omställning när det går fort. Vi delar arena. Vi tränar nästan samtidigt. Så vi, såklart det är derby. Fast det tråkiga är ju att Nordic inte har så mycket publik. Igen nu då. Ja, det där är en bra passning. Nu finns ytan. Här kommer han in och då är det kvitterat. Då är det kvitterat. Nordic hittar in med fin passning återigen. Och den här gången så är alla på rätt sida. Och den här gången så har vi 1-1. Här också in i straffområdet. Nordic för att utöka och ta ledningen i matchen. Och här flera chanser. Och så är det mål till slut. Ja, men vilken märklig situation. När Nordic tar ledningen. De har vänt på matchen. Men det här är ju en mycket, mycket märklig situation.
Färdigspelat på Södertäljes fotbollsarena. Det blev ändå lite spänning där i slutet, men Nordic håller ut och vinner med 2-1. Ja, Asiska var ju bättre än Nordic i andra halvleken och visar ju att de är stark nykomling och Nordic fick kämpa rejält för att ta 3 poängen här på Södertälje fotbollsarena. Det har varit en fartfylld dag med fin fotboll, fin läktarkultur. Assyriskas fans höll ut hela vägen. Det blev ingen poäng för Assyriska. Nordic ångar på. Och vi tackar väl för idag. Det gör vi. Tack för idag.